innan vi börjar. Jättebra. Förnamnet och efternamnet har jag, men adressen. Det stämmer. Telefonnummer. Det stämmer. Ska vi se här. Vad var det du hade beställt? För du har inte riktigt nämnt något här i beställningen. Okej. Okay. Ja, så lite ansiktsbehandling och lite massage. I got you. Det ska vi ordna, vet du. Ska vi se här. Har du varit här tidigare? Första gången. Välkommen hit. Jag kommer att ta jättebra hand om dig. Jag kommer ta det försiktigt. Jag kommer förklara. Du ska bara kunna slappna av, okej? Okay? Jättebra. Ja, du blev rekommenderad av en vän. Roligt att höra. Jag måste fråga, för jag kommer att använda en del produkter på dig. Har du någon allergi? Så jag vet vad jag ska använda för produkter på dig. Vad känner du att du vill ha ut av ansiktsbehandlingen till exempel? Okej, fräscha upp. Ja, jag förstår dig. Den här tiden på året också. Ja, nej, men det ska vi ordna, vet du. Lite glow, lite fräschhet. Jag känner igen de här axlarna, alltså. Det blir väldigt lätt spänt. Har du ett stressigt jobb eller skola eller så här? Okay. Jag förstår. Okej. Okay. Oroa dig inte, det här ska gå så bra. Vill du ha något att dricka eller sådär? Okej, men jag gör så att jag fixar så att du har ett glas vatten här om du skulle bli törstig. Okay.
Vill ha lite glow, få fram glowet, så att det ska vi göra. Vad är den här? Som är glow boosting. Ta lite grann på en rondell. Så. Och på
med band.